Hejsan! I den här övningen ska vi ta och kika på hur vi kan använda C-sharp för att mata ut lite saker på skärmen. Vi ska hålla på lite grann med olika datatyper och liknande. Vi börjar från början på min desktop. Jag högerklickar och säger ny mapp. Kallar den här för CS eh, exempel. I den där mappen CS-exempel där kommer jag lägga alla mina exempel så den mappen kommer jag att återanvända rätt så friskt. Vi tar och startar igång och startar Visual Studio Code. Jag tar och maximerar upp den där för jag behöver inget annat program öppet. Jag trycker på File och Open Folder leta mig fram till mappen där jag vill lägga alla mina experiment. Sådär, nu är mappen öppen. För att den här mappen ska kunna användas till C-sharp så kommer jag att behöva initiera den här mappen till att vara just en mapp innehållande ett C-sharp-projekt. Jag trycker på Terminal och New Terminal. Jag kontrollerar att jag har installerat .NET och allting fungerar. Jag skriver .NET och inget annat. Och det som jag förväntar mig är att det ska komma ut lite information om hur jag använder .NET. Om vi tittar ner i den undre delen av skärmen här i terminalen så står det hur jag använder .NET och lite olika flaggor som jag kan lägga på .NET för att det ska funka. Det vill säga allt fungerar strålande. Jag skriver .net new console. Så .net new console är det som jag skriver för att skapa och initiera aktuell mapp till ett nytt eh, .net-projekt. Trycker på enter. I bakgrunden skapas det lite filer och mappar. Jag kan här uppe se vad det är för saker och ting som har skapats. Program.cs är den fil som vi kommer att använda oss av när vi skriver det här. Det som står i filen vill jag inte ha så det tar jag helt sonika bort. Okej, I den här övningen så ska vi ta och göra lite olika typer av variabler och så ska vi skriva ut dem. Jag börjar med att skriva... Förlåt, jag tar och börjar med att äh, lägga på. Jag använder ett stort antal profiler. Jag vill ha C-sharp-profilen igång. Du har med största säkerhet inte den här profilen installerad. Jag har det bara. Om du har installerat <coughs> .NET och C-sharp och C-sharp Devkit så har du redan C-sharp-miljön igång. Jag har flera olika flera olika profiler så jag behövde göra det. okej. c sharp profilen är igång. Det kan jag se därför att om jag skriver CL så får jag upp lite hjälp vad jag kan göra. Jag vill ha en klass. Jag vill ha en SVM, det vill säga en Static Void Main. Och i den här Main-funktionen så vill jag göra mig lite olika typer av variabler. Jag kan göra mig en heltalsvariabel som är 12 kan göra mig en float flyttals. Float flyttal är lika med 8, någonting. 8, förlåt, komma någonting. Nej, förlåt, 8 punkt någonting. Jag tar fel på det där hela tiden. Jag måste skriva ett F efteråt därför att F är den som berättar att det här är en float. Om jag skriver en annan typ av sånt här tal så kan det vara D. och Det betyder att jag har en double så F i slutet på ett flyttal så funkar det fint. Så jag vill ha ett tecken så jag skriver Care-tecken. Kan väl initiera tecknet till något om jag nu vill att tecknet ska vara till exempel stora G. Det där fungerar inte. Jag kan inte skriva bara ett G. Jag måste berätta att det här är just ett tecken. Det gör jag genom enkelfnuttar runt mitt tecken. Så enkelfnutt betyder tecken och vi kommer att se sen att dubbelfnutt betyder att jag har en sträng. Men just nu är det ett tecken jag vill ha. Jag vill kunna skriva ut även en bol. Om det är sant eller falskt. Det är ju de värden som vi kan lagra i en bool. Och nu har vi skapat oss en del variabler av olika datatyper här. Jag vill ta och skriva ut dem. Jag kan skriva cw för att få snabbt utskrivet det där. Jag vill skriva ut till exempel mitt heltal. Det finns flera olika sätt att skriva ut heltal på. Man rekommenderar att vi skriver på det där sättet så att vi har en, en, en dollar, ett dollartecken före våran utskrift. Och därför kan vi då i utskriften använda oss av måsvingar för att skriva ut saker och ting. Det kommer att bli tydligare när vi kommer lite framåt. Den där raden tar jag och kopierar några gånger för den kommer vi att vilja ha. När jag skriver ut ett heltal så skriver jag helt enkelt bara den variabeln jag vill skriva ut. så På den första raden där så skriver vi ut texten, heltal. Eh, vi kan skriva ännu tydligare för att det ska visas på att vara ett heltal. Vi skriver ett heltal och inom och skriver vi den variabel vi vill skriva ut. Nästa sak som vi ville skriva ut var vårat flyttal. Och flyttalet heter ju såklart flyttal. Eh, vi vill skriva ut ett eh, teck. Och tecknet som vi ska skriva ut ligger lagrat i variabeln tecken. Och slutligen vill vi skriva ut våran sanningsvariabel huruvida den är sann eller falsk. Så vi skriver ut sanningsvariabeln där. Så nu har vi skrivit programmet och haft några olika typer av data. Och det vi behöver göra nu. För att se om det fungerar så vi trycker på Run without debugging. Kan nämna det att man kan även köra programmet med debuggning. Snabbknappen för att köra med debuggning är att trycka på den pilen där uppe. Jag föredrar att inte trycka på den pilen av den anledning att jag inte för det mesta vill ha debugging på. Kan ta och size upp här lite grann så vi ser lite bättre. Normalt sett så vill jag inte ha debugging så för det mesta så trycker jag inte på den utan istället går upp under Run without debugging. <hör> Första gången <hör> som jag kör det här så får jag frågan om eh, vad är det för någonting jag vill köra? Ja, det är ju C-sharp jag vill köra. Vilket projekt vill jag köra? Ja, det är ju c exempel som jag vill köra. Så jag får klicka på dem två gånger före det här tutar igång. Nere i skärmen kan jag se utskriften och där var programmet klart och tydligen skriver jag inte ut någonting fel heller. Här skriver vi ut heltalet, flyttalet, tecknet, och den här sanningsvariabeln. Så på det sättet gör vi helt sonika för att eh, definiera upp en massa olika variabler och skriva ut dem.